Hej och välkomna till en ny video. Jag vill egentligen bara säga att jag har gjort som en liten omröstning. Och tänk på att ni kan kryssa i alla de som ni vill. Och sen tryck på vote. Och jag länkar hemsidan i beskrivningen där ni ska rösta. Och det var nog allt som jag ville säga och så ses vi i nästa video. Hej då!